Göteborg kallar vi det här, och det är en lek med inspiration från Minuten, om ni har sett det på TV. Vad gör du för någonting? Såna här närbilder vill vi inte ha. Klara, färdiga, gå! Det gick ju bra det där. Nej, det var lika bra att vi far hem. Jag tror inte man kan få fram det. Ska vi fara hem? Samuel? Ja, han... Jonasen hoppar ner. Ja, nu utmanar vi dem igen. Färdiga, kör. Jag tror de kommer klara det. Ja. Nu kör vi. Hur känns det? Jävligt. Var det trött? Ja. Men vad kul. Men det ser bra ut. 3 minuter och 18 sekunder. Han hade snygga hopp på slutet. Ja, du är nära med kameran. Hur kan ni? 27. Ja, det är ganska nära. Vad kan vi köra? Vad ska vi köra för utmaning då? Vi kan köra dragkampen, ja. Nej, hur går vi inte? Det är viktigt för hur man ser ut i TV, vet du. Det är viktigare än strategin. Nu får journalisterna, ni får akta till journalisterna. Hur ska man få ner flaskan som en bildes? Nej, hon får både sparka ner den här för att... Det är redan provat, va? Ja! Ja! Yes. Det är bara en del! Ja! 24 sekunder! Yes! Ja, du gjorde ju ingenting. Nej, men jag stod ju här, ja. Bra jobbat, Gabby. Känns det? Tack! Känns det bra? Ja, det här var inga problem alls. Det var lätt som en pannkaka. Kom igen! Ja, det var helt sanslöst. Jag menar, så ölänningen tar tag i lasset och snör i som en riktig arsel, höll jag på att säga. Vi fastnar runt pålen på första kastet. Norrlänningen Mattias, han stod och skulle prova den här grejen innan. Snörte säkert, han höll på i säkert 3-4 minuter och kastade en 5-6-10 gånger snört han innan han fastnade. Och han snörte som man ska snöra ett lass. Nej, han snörte ju, han hade ju en sån här liten ögla som fan. Nej, jag är helt mållös. Vansinnigt. Då var det mannen som tappade sin mobiltelefon. Det var jobbigt. Men vi klarade av det. Det var bra. Och mobilen? Den är fin, den är bra. Det är ingen fara. Så. Ja. Oj då. Jag går tillbaka. Gå tillbaka så här. Vi ger oss här, bror. Ja. Men vad händer då? Kör igen! Hur länge har ni hållit på här nu? Ja, en halvtimme minst. Lite mer närmare flaggan kan jag göra så slipper vi gå som omväg. Ja, det går. Ingen kommentar. Går det bra, Per? Vad händer, Tanne? Jag har bara lagt av lika så. Är ni klar? Nej. Jag måste alla börja om en mikrosist. Är det kul? Jättekul. Kom här, fokusera nu.
gå på in. Ja, men det är det sista. Nej! Så håll honom bara, du har rätt att hålla honom. Nu är jag på nytt. Är du med på släppen här? Är du med på släppen här? Släpp inte mig då! Ja! Nej! Varför står du så långt bak? Ja! En klarad! Fortsätt! En 3 sekunder ska jag göra. Två klarad! En sen! Vad är tiden? En 4 sekunder. Nora, han var en sekund ifrån. Det där kallas kvalitet. Vilken var det? Den där? 59. Åh, oh, det var den där. Hur lång tid det var? 43 sekunder, Ulrik. Det kallas att man är brödrostarmannen. Vann du? Ja! Wow! Backa! Yes! Nej! Äh, gå in! Yes. Bra! Dörren klarade det va? Yes! Bra! Ställ upp igen! Yes! Yeah. Nice, då går vi bara på in! Klara, färdiga, kör! Gå bärsärk så han fall före dig. Kom igen nu Simon! Simon! Jag var så vinglig. Aj, ah, jag var läskig. Men förlorar vi nu eller? Ja. Vi fick poängen då. Vi hittar poäng före dem så vi får tid. Det här var bra gjort. Klara! Kör! Det är bara att springa, det är bara att springa. Bra, Benita! Bra, ni har ljud! Hoppas han var tyngre att styra den där. Kom igen Simon! Kom igen! Inte vad det här, hemskt.